Då tar vi tag i den som just nu är den sista delen i alla fall i lektionen om konkurrensrätten, konkurrenslagens reglering och det som handlar om förbud mot vissa typer av företagskonstellationer. Och här sa jag redan inledningsvis att jag inte är superexpert på det tekniska kring hur en företags uppköp och sånt går till. Jag nämnde några begrepp där som fusion och förvärv och joint venture och sådär. Inte mitt specialområde ska jag säga. Sen är det också så här att det är lite svårt att använda för oss det här med företagskoncentrationer. Jag brukar inte göra några case kring det och så, utan jag brukar hålla mig till förbud mot konkurrensbegränsande samarbete och missbruk av dominerande ställning när jag gör mina case. Men jag vill ändå säga någonting om det här med företagskoncentrationer. För som huvudregel så är det såklart okej för ett företag till exempel att köpa upp ett annat företag. Men det kan vara förbjudet om det är så att det här uppköpet leder till att konkurrensen slås ut. Säg att du har en marknad, relevant marknad, det vill säga mötet mellan produktmarknad och geografisk marknad, del 3 i den här lektionen om ni behöver repetera det. På den här relevanta marknaden finns det två aktörer. Om det ena köper upp det andra, så att det bara finns en kvar, då har vi slagit ut konkurrensen, eller hur? Och då kan man på förhand, det här gick jag egentligen igenom i mer detalj i del 2 tror jag i den här lektionen. Introduktion till konkurrenslagens reglering, så det kan ni titta på igen också. Då kan man på förhand förbjuda själva förvärvet faktiskt. Eller man kan i efterhand gå in och ålägga då en avyttring, det vill säga att det ena företaget ska sälja det andra företaget. Men jag tänker inte säga så mycket mer om detta. Ni får titta på en extern film igen. Den kommer från Konkurrensverket som handlar om företagskoncentrationer. Jag ska också säga, och jag lägger den nog i den här spellistan tror jag om jag kan det på YouTube. Jag har i mitt presentationsmaterial en slide som heter Länkar. Just nu ser den ut så här. Möjligt att jag lägger in fler där. Så om ni har möjlighet att ladda ner mitt presentationsmaterial så kan ni göra det. Där finns bland annat en film som heter Kom först, en film om så kallad eftergift. Som handlar om till exempel om du har ett konkurrensbegränsande samarbete, om du är med i ett sånt, en priskartell till exempel, som jag pratade om tidigare i den här lektionen. Och du går och anmäler det här till Konkurrensverket. Säger hej Konkurrensverket, jag är med i en priskartell. Då, och sen att du samarbetar fullt ut med att lämna bevis och så vidare till Konkurrensverket. Då kan du slippa till exempel att betala den här konkurrensskadeavgiften som vi pratade om, som kunde vara väldigt dyr. Jag tror att jag kan lägga in den också i spellistan. Den är bra att titta på. Superbra, tack för visat intresse hörni.